Pengar? Nå, men vi sås, Bobo. Ja, vi sås. Det var godt du kom. Du var en god vin, Røya, til at jeg var så tett til det sitter nu, så stemme. Og varst du vet, jeg var kjeipa, og de skulle kjeipa da, jeg har ånka bänker, så jeg fikk 8. Hva skal jeg gjøre? Kan jeg samla sammen? Vet du, det er så godt å gjøre sånne vin som det, du vet. Varst du vet, du hjelper alltid til jeg har bruk for ånken gå og raf. Give me 5 and færre. Ja, nå er ferdig, så just. Vitos, jag har fått den här flaskan! Du får hela Göteborg! Ja! Hva gjørs du her? Er kom vi flaskan til at jeg ætla få pengar? Jeg faktisk måste sälja flaskorna här åren. Så kan så komma här vid pengarna. Skal jeg ha selt der årene kom til Ja, och du kan köra pengar när du hämtar ner Vituset. Så kommer du åter till mig. En bussa? Ja. Og skal du kåre pengar du her? Ja. Og kan du komme til så? Ja. Det er cool. Derfor er det så sånn vi. Ja, vi sitter. Vitus, nu får vi at køyre pengar i banken. Hej Vitus, hej. Nu är jag kommet och nu har vi pengar vi. Ja. Så ska du färra och i mitthelgen att tömma det och så kommer du efter så får vi köra pengarna av korset. Vad ska vi då köra hjälpa dig? Vitus, kände vi? Kom, så färra vi. Nu får vi då köra pengar. Här. Kan nu. Så nice. Nu är allt kommet. Hej. 3, 2, 8. Och så. Kan nu. Hej. 3, 2, 8, nikve bänkar. Vad är det klart? Så för jag kanske få, hej, tack som är och störst kort, det är så nikve bänkar. Kom Ivrig, du får med Ivrig, kom. Ja. Hej, Arthur. Hej. Vet du så, ja? Vet du vad vi är nu? Och kort bänkar, hej, gå snäckt av då. Ja. 3, 2, 8. Ordentligt gott. Så vi tar bara ett kämpestörst kort. Hur ser vi då?
Det här Bobo är inte för störst. Er det for størst? Ja, vi tar vad just i banken. Altså, det er ikke lomman som her. Nej. Här är kors som är sint minne. Det passar det till en lomma. Hei, Vitus! Ja. Snilt det er, og et lite kors, og du er stå her, Vitus. Og ja, det er ordentlig snilt, det er så ikke. Og hva så? Hva er pengene nå? Ja, alltså jag må bruka köra där inne i tältna. Ja, Så kommer pengarna av korset. sørst du, hun kører pengene av teltene. Så lös. Og hva er det nå? Ja, nu är det av korset nu. Vitus, jeg så ikke dårlig. Det är faktiskt inte riktigt så. Er det ringt av suttja? Ja. Men er det uger? Ja, helt en telefon. Ja, det, her. Her, Bønt. Her har vi en telefon. Ja. Og hva skal jeg gjøre så? Här ska du hämta en app. Rapp! Ja, ta du Nei, igjen. Bo. Hetta er en rapp som skal skjerast ut i papp. Vi er jo bankene spærra sammen, og så er det så Nei, cool. Bo. Ha? En app. En Inte app. en rapp, men en app. Okej. Ja. Og finner jeg noe her? Ja. Okej. Du finner den här. Her, Bønt? Ja. Hikka nu? Ja. Vet du, svarst du er, Bønt? Så sørst du på den här, hvordan jag pengar du har gjort. Nu stender det samme her, Bønt, så det stender du her. Ja. Och var ska det gott hos gå? Nei. Så kan du nu fara hem Ja. och så kan du fara att samla där mer pengar och köra i Vitus. Så kan du åter komma in här. Så kan vi köra mer pengar av korset. Hører du, Vitus? Møyra penger, større verd av her. Så kan jeg kjøpe meg kanskje også ordentlig størst. Ja. Og støvlen is, eller akkurat. Ja. Et eller annet skjeggvar. Ja. Et eller annet sykle. Ja. Ja. Det er cool. Men Vitus, nu har vi finnet alt av her, og i telefonen, og av korset. Nu må jeg gå med det, vel? Ja. Og så ferdig jeg, skal vi suttjast? Ja. Bye-bye. Ja, vi ser just. Ja, det gjør vi. Hopp, du glömde Vitus. Vitus! Så nu får vi hjem, vi kunne spære, og alt kommer av her. Suttjast!